Är det det? Ja, det är det. Ja. Lite, du känns som lite beslöjad röst mot vanligt Jesper. Ja, okej, okej. Ja, du är inbilska. Ja, precis. Ja, så kan det vara. Ja. Jättevälkomna till internationella handelsdagen 2019. Jesper Örn heter jag. Jag jobbar på Västsvenska Handelskammaren, ansvarig för internationell handel och affärsutveckling. Och jag har stoltheten att få stå här med Sara. Precis. Du ser dig själv. Ja, Sara Wallin heter jag. Brukar säga att jag har Sveriges roligaste jobb som vd för Almi Väst. Och i det här sammanhanget kan jag också nämna att jag har lite styrelseuppdrag. Bland annat så är jag ledamot i Tillväxtverket som vi snart kommer få se på sliden här också. Där. Där. Nej, men där var vi. Där var vi. Där precis, och där har vi sliden. Härligt. Och till min hjälp här idag, för det är nämligen så att på 22 sekunder, Olle. Nej, 22. Så har du fått uppdraget att presentera vad vi ser på sliden här. Olle, du är på Västra Götalandsregionen och är ansvarig för regionalt exportcentrum, samordnare. Mm. Och vad är det man gör där? Bra fråga. Tack Sara. Ja, det var ju så här, när regeringen tog fram sin nationella exportstrategi 2015 så beslutade man ju att man ville etablera regionala exportcentra runt om i landet. Och det var 6 regioner som fick bli pilotregioner och vi blev då en av dem. Och idag så finns det nu etablerat då exportcentra regionala i hela landet. Och för oss där som verkar och jobbar här då i Västra Götaland så inser vi att vi är en väldigt starkt exportberoende region. Så att även då samma år, 2015, så beslutade Västra Götalandsregionen att vi skulle satsa också på internationalisering av små och medelstora företag. Och det är det som jag mycket jobbar med. Och det är vi tillsammans här då. Vi är alltså 10 organisationer. Så alla offentliga främjare plus Handelskammaren då, som är privat aktör. Att vi jobbar tillsammans. Och jag och mina kollegor, vi hoppas att ni får en givande dag idag. Och ni får gärna kontakta oss om ni har funderingar kring vilka behov ni har i ert arbete, internationaliseringsarbete. Och så kan vi se hur vi kan hjälpa till. Tack så mycket. Toppenbra. Tack. En applåd, Olle. Och ni ser också längst ner på sliden här så ser ni att det står verksamt.se och det är en kanonsajt. Alla som har startat företag tror jag i princip har varit inne, för där är alla myndigheter samlade och visar vad man har för olika utbud, både när det gäller rådgivning, kapital, finansiering. Så vill ni vara uppdaterade och se vad det finns att tillgå, gå in på verksamt.se. Det är som sagt en kanonsajt. Gå globalt ska jag också nämna. Det är ett projekt som löper under ett år där man har olika nätverksgrupper, man har utbildningar kring just internationalisering. Och projektledare där är Marina Greva. Så passa på under pausen, gå ut och prata med Marina, för det är ett riktigt bra program. Och hör, vad kan ni göra där och hur kan jag vara med i det här programmet? Bra. Marina står nere i det hörnet. Där står hon och vinkar. Ja, men det är perfekt. Det var bara för att jag ville se om alla vände sig om. Det är alltid roligt. Nej. Om man går vidare lite med aktiviteter. Regionalt exportcenter, vad vi faktiskt lanserar idag, det är internationell kalender. Tanken med den är att ni helt enkelt bara ska kunna gå in på internationellkalender.se och så ser man aktiviteter kopplat till internationellt. Dels från regionalt exportcenter, men sen är ju tanken att vi kommer att nu går ut till många aktörer, det kan vara banker, branschorganisationer, andra privata aktörer, så att man har en sajt där man enkelt kan gå in och se okej, vad händer kommande vecka? Och man kan lägga upp vilka marknader man är intresserad av, är man intresserad av finansiering och så vidare. Så att den ska ni absolut titta på löpande. Lite exempel bara, det är från Regionalt Exportcenter här under mars. Då kommer vi köra den 6 mars. Så har vi affärer i Sydkorea, vi har den 8 mars så kör vi Tyskland, workshop affärskultur. Vi kommer att ha kring Norge i Norges hus den 12 mars och 27 mars så kör vi kopplat till EU, Japan, nya handelsavtalet.
annat som händer kopplat till regionalt exportcentret är att genom Västergötlandsregionen kommer också vara närvarande på vad är den största industrimässan, Hannovermässan, där nu också Sverige är partnerland. Så det är en väldigt stor satsning som Business Sweden i mångt och mycket styr. Vi kommer också finnas med techbolag, spelindustri, immersive technology, det är VR, AR, XR, MR, allt möjligt. Med en delegation till Newcastle Gateshead som är lite av en europeisk hubb kopplat till det. Annars också, som vi kommer köra i eftermiddag för ett antal företag, det är exportboost, det är att man får sitta som SME, mindre medelstort exportföretag inför en panel, regionalt exportcenter. Dra sitt företag, sitt case och få direkt återkoppling kring finansiering, vilka marknader satsa på, produktutveckling. Och så ska jag också nämna internationaliseringscheckar. Tänk bara på Västergötlandsregionen som har upp till för 49 anställda. Man kan få bidrag upp till 250 000 och det är 50% av den fulla satsningen om man anlitar konsult av olika slag. Men jag vet också, Sara, ni har Palme också. Det är de här checkarna. Det är de checkarna. Så det är egentligen Tillväxtverket som har dem. Och så är det Västra Götalandsregionen och Almi som här regionalt jobbar med dem praktiskt. Mm. Så att, det är bara att höra av sig. Vi har en tjej som heter Helene Örvall som vi brukar kalla för Mrs. Check som jobbar på Almi. Så gå in på almi.se så hittar vi mer information kring checken. Yes, och lite innan vi kommer gå in på programmet nu och köra igång. Men som bakgrund till dagen, som ni har sett så kommer det diskuteras handelspolitik, handelstrender, omvärldsanalys. Väldigt mycket med bakgrund på vad vi ser nu kopplat till handelspolitiken. Det är mycket kring protektionismen kopplat till USA, Kina, handelskrig, Brexit. Men kommer också betona en del kring det faktum att det är mycket spännande nya frihandelsavtal. Också uppe. Det största är ju faktiskt det mellan EU och Japan. Men vi har också CETA-avtalet Kanada. Och det här som kallades för Trans-Pacific Partnership som USA gick ur. Det blev ju ett CPTPP tror jag. Så att alla de andra parterna, de gick faktiskt in i den alliansen. Så vi hoppas att USA också går på tåget. Sen Belt and Road, nya sidenvägen. Är det någon som har talat om den? Ja, två personer. Bra. Historien eller världshistoriens största infrastruktursatsning. Vi har lagt den lite här emellan för det är olika syner på den, men vi ser ju att det kanske inte är helt rätt, men om man skulle jämföra med Marshallplanen, är det någon som känner till Marshallplanen? Ja, tre personer. Nej. Marshallplanen, det kanske är kategorin som infrastruktursatsningen 35 gånger större, innefattar ett 70-tal länder i Eurasia. Och lite bakgrund till, som ni också vet, att vi kommer köra olika marknadsseminarier, marknader. Det här är en bild kring hur ser alltså storleken på världsekonomierna ut idag. Fortsatt så är ju USA och Kina, de representerar ungefär 40% av världsekonomin. Man kan däremot säga att Kina, om man mäter i köpkraft, det vill säga hur mycket får jag för mina pengar i landet, då är faktiskt Kina störst sedan 2014. Och vi har andra i släptåg, Tyskland, UK, Norge, andra marknader som ni kommer kunna få lyssna till här i eftermiddag. Intressant är också att Kina för 15 år sedan, då var man alltså sjätte världsekonomi. Då var Storbritannien, Tyskland, Frankrike, Japan låg framför och naturligtvis USA. Nu är man alltså 15 år senare nästan lika stor som Japan, UK, Frankrike, Tyskland. Så det händer en del. Och kopplat till det, och vi kommer köra tillväxtmarknader. Just att världen rör sig fort kan man också ha i åtanke att även om de här marknaderna inte är så stora idag så visar den här bilden till exempel då hur mycket växer de här städerna i timmen. Då kan man till exempel ta upp Lagos i Nigeria. Står det där? 85 personer i timmen. Kongo, Kinshasa, 63 personer. Och i Asien, Mumbai och så vidare. Att det är en helt enorm tillväxt. Så att det kan man ju ha mycket lite i Sverige. I Sverige man talar om bussar i veckan till Stockholm. Tror jag. Ja. Eller har jag fel? Jag tror det. Vi får höra sen. Mm. Men vi går vidare. Programmet för dagen. Lite kort. Nu så kommer vi sitta här till 10:30.
Vi kommer få lyssna till intressanta talare, panel. Därefter 10.30, då så rusade alla ut i det stora rummet där ni var tidigare och passade på att tala med personer vid de olika marknadsplatserna vid borden. Där har vi också mycket spännande personer som inte syns här idag. För att exemplifiera, vi har en Erik Lagerlöf från Vinga, en av de mest namnkunniga Brexit. Vi har en stor delegation från Tanzania. Vi har en Adjei Foko och Kodjo. Ansa Pevodi från Ghana. Vi har Tom Torelli. Tom, du är säljande så du var den som reste dig upp. Från USA, advokat. Så att om man vill tala USA, gå till USA-bordet. Och sedan klockan 11 börjar då blocken med marknadsseminarier. Och på era namnbrickor, är det någon här som har namnbricka? Nej. En. Jag ser att ni har det. Där ser ni i alla fall vad ni har gjort för val. Och då ser ni tydligt också i ert program vilken bankettsal som ni ska gå till. Så vi hoppas att det är tydligt. Mm. Och det är tajt. Vi har ett tajt program här nu under ett par timmar. Så att vi kommer inte hinna med frågor från publiken eller så till talarna som kommer. Och det är ju också då i pausen. Passa på, för jag vet att både Maria och Olof kommer vara ute och mingla med er i pausen. Så passa på och ställ frågor i pausen sen också. Och så har vi den här bilden. Vad är det? Precis. Vi befinner oss just nu i bankettsal 2. Och här ser ni då en karta över vart de olika seminarierna kommer vara. Ni ser mellan 11 och 12.30. Där står vi, precis. Och ni ser Norge och USA kommer vara i bankettsal 1. Tyskland, UK och Brexit, bankettsal 2. Och sen har vi Kina och tillväxtmarknader i bankettsal 3. Och lunch har vi sen. Där kommer den. Då har vi lunch, ser ni, för Norge, Tyskland och UK, vart ni ska gå, som har valt de marknaderna. Och Kina och USA ser ni lunchplats för. Och WC EU kan vara bra att veta också, kanske. Ja. Har vi både till vänster och sen där ni kom in och hängde av er i vit garderoben. Och man kan ju säga att det är minglet. Det handlar lika mycket om att det står experter som att ni faktiskt talar med varandra. Ja. För som företag har ni, det vet ni redan, väldigt mycket att lära ut av varandra. Som sagt, en otroligt fantastiskt kompetent publik har vi här idag också. Så att passa på att mingla med varandra. Bra! Kör vi va? Ja, nu känns det som att det är dags att köra igång. Och då har vi ju som vår första talare Maria Osenius, som är kanslichef hos EU-kommissionär Cecilia Malmström. Och när jag läser hennes blogg så ser jag att hon är otroligt tacksam över att ha Maria som sin kollega och att det är mycket du som förbereder och är spindeln bakom i mycket av det som hon gör. Så jag säger varmt välkommen. Tack en så mycket. Applåd. Tack så mycket. Jättekul att få vara här. Jag ser fram emot att stanna också fram till lunch för att också höra lite mer av vad företagare framförallt tycker, för det är enormt viktigt för oss. Ja, tack. Nå, EU är störst i världen sett i handel med varor och tjänster fram och tillbaka över gränserna och även vad gäller investeringar ut och in. Och vi kommer att vara störst även efter Brexit. Samtidigt vet vi att 90% av tillväxten framöver kommer att ske utanför Europas gränser. Så det kommer att vara väldigt viktigt för oss att se till att få ta del av denna. Redan idag har EU ett antal frihandelsavtal med olika länder runt om i världen. Men under denna mandatperiod har vi faktiskt redan slagit nya rekord under Cecilia Malmströms ledning. Kanadaavtalet trädde i kraft för 1,5 år sedan. Det största avtal vi någonsin förhandlat med Japan trädde i kraft 1 februari i år. Och vi fortsätter nu. Singaporeavtalet röstades i Europaparlamentet här om veckan och jag hoppas det ska träda i kraft under året. Vi håller på att uppdatera avtal med Mexiko och med Chile. Vi förhandlar med Mercosur. Vi går snabbt framåt i förhandlingar med Australien och Nya Zeeland, för att nämna några av de viktigaste förhandlingarna. Och särskilt
när omvärlden är lite skakig så är det bra att ha vänner runt om på jorden, avtal med andra länder som tycker att det är en bra idé att ha öppen, regelbaserad handel. Och EU har nog världens mest ambitiösa ansats nu vad gäller avtal med andra länder. Och man kan ju tycka att det är lite paradoxalt, för samtidigt är vi i själ och hjärta multilateralister som tycker att det borde egentligen vara samma regler som gäller för alla världens länder, i alla fall alla 164 som är med i världshandelsorganisationen WTO, istället för att ta det som ibland kallas för en spagettiskål med olika trassliga bilaterala avtal som kanske är jobbigt för företag att hålla reda på. Men det kanske ändå inte är en paradox, för dels kan det vara så att bilaterala avtal bryter ny mark som kan inspirera arbetet multilateralt. Och sen handen på hjärtat så har världshandelsorganisationen inte riktigt levererat särskilt bra de senaste åren. Vi har fått lite grann avtal som underlättar handel och lyckats ta bort exportsubventioner på jordbrukssidan och ta bort tullar på teknikprodukter. Så att det har hänt lite grann, men handen på hjärtat inte jättemycket. Och den senaste stora ministerkonferensen som hölls i Buenos Aires för drygt ett år sedan lyckades faktiskt åstadkomma ingenting. Inte ens kunde vi lyckas komma överens om att ta bort subventioner på illegalt fiske. Ja, ni hör. Och nu har WTO hamnat i verklig kris. Kanske den värsta kris sedan organisationen eller dess föregångare GATT bildades efter andra världskriget. Och mycket av de globala spänningarna kring handel i världen idag har att göra med att Kina har växt så snabbt. Och det sätt på vilket Kina har växt. För Kina är ingen marknadsekonomi. Konkurrensen snedvrids av massiva industrisubventioner och av en ökad roll för statsägda företag i Kina. Som får fördelaktiga lån eller billiga krediter från statskontrollerade banker och finansinstitut. Och utländska företag tvingas dela med sig av know-how och viktig teknologi för att få tillträde till marknaden. Och får ofta ge ifrån sig ohemult mycket information för att få licenser att tillverka ditten och datten. Och det här är inte schysst och det skapar enorma spänningar. Och det gjorde väl inte så mycket när Kina var en liten ekonomi, men nu har det blivit en riktig huvudvärk. För nu är ju Kina världens tredje största ekonomi. För Kina är vi den största handelspartnern, för oss i Kina nummer två. Just nu har vi ett rejält handelsunderskott mot Kina och det spelar kanske inte så stor roll i sig. Men det grundar sig i en obalans eftersom Kina har mycket bättre marknadstillträde till europeiska marknader än vad vi har och våra medlemsstater och våra företag har i Kina. Man kan också titta på investeringsmönstret. Jag tycker det talar ett tydligt språk. Det visar vem som är öppen och vem som är stängd. Europeiska företag har under en lång tid investerat i Kina, så vi har gradvis byggt upp en ganska stor stock. Men flödena har varit rekordlåga de senaste åren. Medan det är tvärtom om man tittar på de kinesiska investeringarna i Europa som från början var väldigt små, men som har växt mycket just de senaste åren. 2017 hade Kina 8 gånger större investeringar i Europa än vad vi hade i Kina. Och vi borde kunna ha ett mycket större utbyte, inte minst vad gäller tjänster och investeringar, om Kina bara ville montera ner en del av de här diskriminerande handelshindren. Det vore väldigt bra om vi kunde komma framåt, och vi går framåt fast inte jättefort, i ett investeringsförhandlingar om ett investeringsavtal som har pågått nu mellan EU och Kina sedan 2013. Med det här vill vi uppnå just rättvis konkurrens mellan kinesiska företag och våra egna, och mindre krav på joint ventures, mera transparens och förutsägbarhet, särskilt på reglerade sektorer, alltså till exempel telekom och finansiella tjänster, posttjänster och transport. Vi vill också få bättre pli på de statsägda företagen. I Europa har vi förstås också företag som ägs av det allmänna, men med mycket för undantag så fattar de här företagen beslut på kommersiella grunder på en konkurrensutsatt marknad. Och det tycker vi att kinesiska företag också borde klara inom branscher som till exempel stål eller bilindustri, kemikalieindustrin.
Så EUs marknad är alltså väldigt öppen idag, men jag tror att kineserna kanske inte ska räkna med att så alltid kommer att vara fallet. Det finns en växande oro inom EU, särskilt inom vissa länder, över alla företag som Kina köper upp. Så att droppen som fick bägaren att rinna över var härom året när Kina lade bud på robotföretaget Kuka i Tyskland. Men det här föregicks av en hel del andra uppköp som har fått ögonbrynen att skjuta i höjden. Till exempel uppköpet av ett antal hamnar, inklusive Prius i Grekland, och Kinas köp av hela elnätverket i Portugal. Och det här är också bakgrund till att kommissionen lade förslag sommaren 2018 om ett ramverk för att screena investeringar från utlandet. Ett ramverk som gör att EUs medlemsländer och kommissionen kan utbyta information och samarbeta kring investeringar som riskerar att skada nationell säkerhet och allmän ordning. Men i slutändan, och det är viktigt att komma ihåg, så är det varje medlemsland som bestämmer om en investering ska blockeras eller inte. Och samtidigt vet ju att många medlemsländer välkomnar investeringar. Och här i Göteborg tror jag att ni är odelat glada över Chiles köp av Volvo till exempel. Och det är klart att företag som är i kläm kan ju ha stor nytta av att få in nytt kapital. Men hur som helst, vad ska vi göra? Världshandelssystemet är i sin värsta kris på 70 år. Kinas snedvridningar är ett jätteproblem. Men något som också är problematiskt är USAs reaktion på de här snedvridningarna. USAs unilaterala, illegala tullar är också oförsvarliga. Och även om EU och USA gör ungefär samma analys av Kinas ekonomi, så kan vi inte försvara åtgärder som är i strid med WTOs regelverk. Så EUs linje är istället att stå upp för det multilaterala samarbetet, som ju har hjälpt världen att bli rikare under decennier. Det har gett stabila spelregler och förutsägbarhet för företag och länder. Men vi måste modernisera WTO. Dagens regler är inte gjorda för att täcka till exempel den utvecklingen vi har sett i Kina, med massiva industrisubventioner med mera. Och därför har EU ett intressant arbete på gång ihop med både USA och Japan i så kallade trilateraler. Om jag har räknat rätt, så inte mindre än 5 gånger har Cecilia Malmström nu träffat sin motsvarighet, minister Seko från Japan, och USTR Lighthizer från USA, för att just klura ut hur vi bättre ska modernisera reglerna. Och vi håller just på att skriva ny lagtext som vi tänker lägga fram i Genève i WTO vad gäller just industrisubventioner och forced technology transfer, krav på tekniköverföring. Och vi har också faktiskt en speciell arbetsgrupp EU-Kina, där vi också diskuterar WTO-reform. De är förstås inte så intresserade av just det här ämnet, industrisubventioner, men faktum är att vi tvingar dem att engagera sig. På ett område har vi ett samsyn med Kina, men vi står i konflikt med USA, och det handlar om att reformera tvistelösningsmekanismen inom WTO. För där finns ett överprövningsorgan, det är Appellate Body, som just nu går på knäna. Det ska sitta 7 domare normalt i det här organet. Just nu är vi nere i 3, och man måste ha 3 för att prova ett fall. Och så fort någon av de här 3 nu får någon sorts intressekonflikt, en av dem är kines, så det lär ju hända förr eller senare, eller någon blir sjuk, så kan ett fall inte prövas av överprövningsorganet. Och för övrigt så går, jag tror att 2 domare försvinner vid årsskiftet i pension, och då kommer det ju stå helt still. Och det här är verkligen, verkligen allvarligt, för nya moderna regler blir ju till sist ointressanta. De kommer ju ignoreras om medlemskapet vet att i slutändan så kommer det ändå inte finnas någon som kan se till att de verkligen efterlevs. Så, det här är vårt policy i ett nötskal. Ambitiösa frihandelsavtal med massa andra länder. Konstruktivt reformarbete inom WTO med nya regler, bättre disciplin och en fungerande tvistelösning. Och tredje stort område som tar rätt mycket tid och kraft, att hålla någon sorts positiv agenda mellan EU och USA. Vi träffas regelbundet för att se vad vi kan göra tillsammans för att ha ett friktionsfritt samarbete. Det handlar just nu framförallt om ett par saker. Dels mer utvecklat regelsamarbete oss emellan. Vi försöker se om vi kan spara tid och pengar genom att... Ja, okej. Okay. All right.
Vi ser om vi kan spara tid och pengar genom att till exempel inte göra dubbla kontroller i onödan. Som ett exempel för att göra det tydligt så har vi nu på området mediciner kommit på att vi kan lita på varandras inspektörer. Så när amerikanska inspektörer kollar att piller tillverkas i USA, för vi båda bekänner oss till good manufacturing practices, så tycker vi att det räcker och vi litar på de kontrollerna. Och samma sak att amerikanerna litar på europeiska kontroller, så att vi behöver göra samma kontroller dubbelt, spara tid och pengar. Det där kan vi bygga ut till andra områden. Sen har vi också sagt att vi kan tänka oss ett begränsat handelsavtal oss emellan, då vi tar bort tullar på alla industrivaror och fiskeriprodukter. Ops, inte jordbruk. Och här har kommissionen lagt förslag till ett mandat och vi hoppas att EUs medlemsländer ska kunna ta det här snabbt. Så får vi se. Det är inte ett revolutionerande avtal, men det vore bra för båda sidor. Samtidigt så hänger det förstås ett mörkt moln över oss, och det är den här utredningen de har gjort i USA, Section 232, och den här gången handlade det inte om stål och aluminium, det var förra året. Nu handlar det om bilar och bildelar. Vi tycker ju att det här är helt absurt. Section 232, det handlar om nationell säkerhet, betyder då implicit att europeiska bilar eller bildelar skulle vara ett hot mot amerikansk säkerhet. Vi tycker det här är fullständigt mambo jumbo, men det här är ju, det här är ett lagrum som gör att presidenten får väldigt stor frihet och att han kan strunta i kongressen. Så det är väl förstås därför som Trump har valt det här lagrummet. Vi håller på att berätta om hur enormt dumt det här vore. Det skulle skada amerikanerna minst lika mycket som oss själva. Men ingen vet riktigt vad som kommer att hända. The Department of Commerce har gjort en rapport som vi vet att presidenten har fått härom veckan, och han har nu 90 dagar på sig att fatta beslut. Senast 18 maj får vi se om det kommer någonting. Jag hoppas ju att de ska inse att de skjuter sig själva mycket i foten om de går vidare på det här spåret, så att man kan ju hoppas på det bästa, men ja, man vet aldrig vilket humör president Trump vaknar på alltid och börjar tweeta ett beslut. Ja, i alla fall, det jag har berättat om nu, det tror jag kommer att hålla oss sysselsatta resten av året. 1 november borde det komma en ny kommission på plats och en ny handelskommissionär som kan staka ut en ny väg. Men mitt tips är att politiken inte kommer att förändras särskilt radikalt framöver, för alla de här frågorna kommer ju nästa person att ärva, och det vi har gjort har också ett stort stöd bland EUs medlemsländer och i Europaparlamentet. Både det jag har pratat om och mycket andra reformer som har skett under Cecilia Malmströms ledning den här mandatperioden, vad gäller att öppna och göra mer transparent, att vi sysslar med reformeringen av investeringsskyddet, en ny anti-dumping policy med mera med mera. Nu ska jag snabbt avsluta med att bara visa några bilder. Ställa mig så jag ser bättre kanske. Whoops. Kan vara lite kul. Här ser vi, alltså det här är ingen naturlag får man komma ihåg, utan det är ändå en kvalificerad bedömning, och det är klart att det kan ju påverkas av politiska beslut åt ena eller andra hållet, men enligt den här bilden så är det ju då Asien som växer allra snabbast, och ni ser Kina överst och Indien överst, den sträckade linjen i världssnittet. Den orangea är länderna söder om Sahara. Och längst ner är det faktiskt tre länder som ligger och knör på samma väldigt flacka men dock uppåtgående trend, och då är det EU, USA och Japan. Här har vi triangeln EU, USA och Kina som förväntas stå för ungefär 55% av världens BNP både idag och 2013, men inbördesförhållandet i den här triangeln ändrar sig, som ni ser ordentligt, med Kina som går från att vara den minst... Herregud! Det gick bra! Kina gick från att vara minst till att vara den klart dominanta spelaren. Ni ser ju också att flödena... Flödena här smalnar mellan EU och USA, och de växer och blir tjockare liksom med i förhållande till Kina. Vi går raskt vidare. Den här visar att EUs ekonomi minskar. När vi efter Brexit så förlorar vi
och är det 13% av BNP och 16% av befolkningen. Det gör att vår ekonomi kommer att hamna snäppet under den amerikanska i storlek. Tror vi fortfarande kommer att vara större handlare? Ja, ah, det här är ändå lite intressant. Det här ser vi topp 20 ledande internetföretag. Och det är ju lite oroväckande. 2013 hade vi 5 olika länder bland topp 20. USA, Kina, Japan, Ryssland och Korea. 2018 var det bara 2. Och min sista bild handlar om unicorns, som alltså är ett privat startup som är värderat till över 1 miljard dollar. Och där har vi de allra flesta i USA och Kina. Och sen ser ni på nummer 79 plats så kommer det ett svenskt företag, det är det första europeiska, Klarna. Och så har vi ett från Tyskland på 92 och ett från Frankrike på 131. Nåväl, jag avslutar här. Vi har en tajt tidtabell. Tack ska ni ha. Tack att jag står här nu och håller nästa talare upp. Ursäkta för det. Vi går vidare ut i världsekonomin. Och jag vill hälsa direkt upp Olof Manner, chef för makroanalys på Swedbank. Tack så mycket. Var det jätteförsiktigt nu? Stå ja, här. Tack så mycket. Kul att vara här. Olof Manner heter jag. Inte längre chef för makroanalysen på Swedbank utan senior rådgivare på banken. Och jag kan tänka mig att det finns en annan fråga om man är till mig, om man är senior rådgivare på Swedbank. 5 sidor i Dagens Industri i morse. Det har jag inte tid att prata om här och nu. Men jag och 4-5 kollegor till mig kommer att cirkulera i lokalen och i pauserna. Så om någon vill fråga om det som sker så ta oss i pausen. De få minuterna som jag har till mitt förfogande för att beskriva en ganska stökig omvärld räcker knappt till. Jag har massa bilder, de kommer jag naturligtvis inte hinna visa. Men ni kan titta på dem efteråt. De som vill ha de här bilderna kan få dem. Och mycket av det som jag pratar om idag finns då beskrivet i de här bilderna. Ni får lita på att det jag säger är sant. Det är ganska stökigt just nu. Och jag ska peka på det som kan förändra den synen vi har på ekonomin och omvärlden. Jag vill också gå igenom några trender, ett par som vi är på väg ur och ett par som vi är på väg in i som kommer att påverka ekonomin och era företagsekonomi och era privata ekonomi. Börjar vi med ekonomin i stort så är det ju så att vi är på väg in i en avmattning. Det innebär inte liksom att ekonomin faller handlöst, det innebär bara att tillväxten, efter vad vi ser, inte kommer vara lika stor i år, lika hög som året innan. Så det är alltså en avmattning, ekonomierna växer fortfarande. Huruvida avmattningen kommer att bli värre, eller inte så farlig, beror ju på en mängd vattendelare eller stolpe in, stolpe ut. Och föregående talare har ju redan berört några. Hur handelskonflikten mellan Kina och USA utvecklas är naturligtvis väldigt viktig. Igår fick vi färska siffror från inköpscheferna i Kina och det var de sämsta siffrorna på 10 år. Och det innebär naturligtvis, för om man lägger så att säga den amerikanska exporten över de kinesiska inköpscheferna så samvarierar de. Det borde innebära att USA säljer mindre när Kina köper mindre. Jag besökte ett företag i Borås förra veckan, eller denna vecka. Och de berättar ju att de ser ju effekter av handelskriget via sina leverantörer. Det är leverantörer som som de har använt historiskt. Där kommer nu amerikaner och kineser och ber dem tillverka åt dem istället. Så det stör så att säga, det är konkurrensen och behovet av leverantörer ändrar sig allt eftersom den här konflikten utvecklas. Så handelskonflikten i USA och Kina är en vattendelare. Blir det hörna eller blir det mål? Det kommer att påverka tillväxten framöver. Sen har vi naturligtvis Brexit.
Just nu är vi, ser det ut som vi är tillbaka på ruta ett. I artiklarna och opinionsbildarna i Storbritannien så pratar man nu alltså allt oftare om att ha en ny folkomröstning. Det som ligger i närmaste korten är att man faktiskt får till en förlängning av att man skjuter upp det här utträdet, oavsett om det skulle vara en dirty Brexit eller om det skulle vara med någon form av Theresa May-avtal. Men att ha en ny folkomröstning dyker nu allt oftare upp som ett nytt alternativ. I morse ryktades det om att Donald Trumps och Kim Jong-ils förhandlingar hade brutit samman. De avslutades tidigare. Det blev ingenting. Inte ovanligt när man har Trump på ena sidan av bordet. Och i och med att vi lever i en Trump-miljö där jag och mina kollegor är inne 50 gånger om dagen och kollar på Donald Trumps Twitterkonto för att se om det har kommit något nytt. För det är där det kommer först. Är man försvarsminister i USA så är det inte så att man får reda på genom kollegor och så att man lägger pir till, utan det kommer på ett midnattstwitter. Och det kan man läsa tillsammans med alla andra att man blir av med jobbet. Och det är så vår Trump ofta väljer att kommunicera, och det gör naturligtvis att volatiliteten ökar i de beslut och förväntan på de besluten som kan komma, för det kan komma lite vad som helst. Sen har vi en uppseglande konflikt mellan Indien och Pakistan, två länder som har kärnvapen, och den här konflikten har inte varit så allvarlig på 30 år. Det är oroligt i Venezuela, Mellanöstern som vanligt oroligt, det är svajigt i Sydkinesiska sjön, jag kan hålla på till lunch och berätta om de geopolitiska oroshärdarna. Men det här har naturligtvis, alla de har ju en förmåga att påverka världshandeln, och de leder också till en osäkerhet. Och osäkerhet generellt leder till minskade investeringar. Man vill veta hur framtiden ser ut något som är innan man investerar. Och ju fler osäkerhetsmoment, ju lättare är det att sitta på händerna, eller i det här fallet pengarna. Och minskar investeringarna, ja då går tillväxten ner. För investeringar och konsumtion är ofta de bärande delarna i tillväxten. Tittar vi sen på Europa så är det också en ganska osäker framtid. De fem största ekonomierna i Europa har alla sina problem. Storbritannien, Brexit naturligtvis. Tyskland, där har Merkel avgått som partiordförande. Den tyska industrin har pyspunkat som en konsekvens av nya avgasregler för bilproducenterna, samtidigt som bilförsäljningen till Kina hackar beroende på att kineserna har dragit ner på subventionerna. Så den tyska fordonsindustrin, som då står för mer än en tredjedel av industriproduktionen i Tyskland, har det nu ganska svajigt. Lägg till det hotet som vi hörde om här om eventuella fordonstullar från Europa till USA. Och det kan bli värre, och det drabbar naturligtvis även Sverige, och kan drabba då framförallt hårdast Götaälvdalen, där många utav underleverantörerna till svensk bilindustri har lagt sig historiskt för att kunna förse Saab i Trollhättan och Volvo på Hisingen med låter jag dåligt eller? Bilderna verkar inte hinna i sen, så de kan du glömma. Frankrike, Macron, som var så att säga den logiska arvtagaren till det europeiska ledarskapet, har problem på hemmaplan med de gula västarna. Spanjorerna ska gå till nyval som en konsekvens av de oroligheterna som följde av när man ställde de katalanska ledarna inför rätta. Italien har ju bråkat med EU om sin budget under lång tid, och som om inte det räckte så har man nu börjat bråka med Frankrike också. Och det gör liksom att när vi går in i det här EU-valet så ser det rätt svajigt ut på hemmaplan. Och ju mer kraft man måste lägga på inrikespolitiska spörsmål, ju mindre kraft kan man lägga utåt för att ena och få Europa starkt. För svensk vidkommande, förutom hotet om handels- eller fordonstullar, och det förslaget ska ju då vara utarbetat och ligga på Trumps bord, vad jag förstår.
så har vi också en handkonflikt under uppseglande som kan störa exportflödena. Vad jag förstod det sista jag hörde igår så gäller det alla Sveriges hamnar. Det innebär även persontrafiken mellan Stockholm och Finland och här och Danmark och så vidare. För att inte tala om exportflödena. Och överallt ihop surrar då en ganska volatil krona. Det är inte så många dagar sedan en euro kostade 10,60 och för en vanlig medelsvensson så kostade en euro igår 11,22. Då ska vi komma ihåg att när vi diskuterade om att ansluta kronan till euron 2003, ja då var riktkursen någonstans mellan 8,50 och 9. Det var det man trodde då. Så importörerna har haft det lite tuffare de sista åren. För svenskt vidkommande ser vi också en avmattning. Naturligtvis följer det av att Sverige, ett litet land med en väldigt stor exportindustri, har ett högt beta i sin ekonomi. Med det menar jag att vi har en ekonomisk omloppsbana som är lite som Pluto runt solen. När det går bra globalt, ja, då kan de svenska stora exportföretagen peta i den sjunde växeln och mata in till en hungrigare omvärld. När det går sämre globalt, ja, då blir inbromsningen häftigare i den svenska ekonomin. Så vi rör oss med större amplituder. Och när vi då nu går in i en avmattning så ser vi också det att den svenska tillväxten bromsar in. Ännu så länge har vi inte sett det i någon stor omfattning hos exportföretagen. Och Q4-resultaten hos de flesta var bra. Den största anledningen till att den svenska tillväxten bromsar in beror på snudd på kollapsande investeringar hos fastighetsutvecklarna. Som efter prisfallet Q4 2017, framförallt på bostadsrätter, har minskat investeringarna. Idag vill man sälja det man redan har byggt färdigt och bygga färdigt det man redan har påbörjat. När det är klart så kan man ställa om och börja bygga där efterfrågan är som störst, det vill säga enklare boenden och då framförallt hyresrätter. Det finns fortfarande en prisfallsrisk i bostadssektorn och då framförallt på nybyggda bostadsrätter i tätortsregionerna, framförallt Stockholm och Göteborg, är våran uppfattning på Swedbank. Men vi ser nu att fastighetspriserna håller på att stabiliseras. Tittar vi på utsikterna framöver här så fanns det en förväntan om att Riksbanken efter att ha höjt räntorna i, eller räntan i december skulle följa upp med ytterligare en höjning i senare delen av året. Och Swedbank trodde då att den skulle komma i september. Sen dess har vi fått en inflationssiffra som överraskade svagt på nedsidan. Och det gör att även den nästa förmodade räntehöjningen nu diskuteras. Precis som man är tveksam på om Federal Reserve, amerikanska centralbanken, ska leverera de förväntade räntehöjningarna man såg hos dem. Vi går in i en miljö där i nästa amerikanska presidentval. Donald Trump har slått sig för bröstet 15 gånger varje gång amerikanska börsen har gjort all time high. Det är ju så att säga en stor del hans förtjänst i hans värld. Och det är klart att när då börsen viker som den gjorde i december och vi går in i en valrörelse, då blir Trump nervös och han har bearbetat såväl myndigheter som den amerikanska centralbanken om att liksom höj inte räntan för mycket. Det finns nämligen ett samband mellan värderingen på börsen och räntorna. Ju högre ränta, allt annat lika, ju större vinster måste företagen visa för att motivera en given aktiekurs. Och när då börsen faller och vi går in i ett avsnitt i den amerikanska politiken när man börjar prata om nästa president, då blir Trump nervös. Och det här har ju gjort att förväntningarna på den amerikanska centralbanken om ytterligare räntehöjningar har mattats av. Och det leder mig in på de fyra trenderna som jag vill avsluta med. Och den första trenden kan jag faktiskt visa en bild för skojs skull. Den första trenden är att vi tror att vi nu är i slutet på en 20- eller 30-årig trend av fallande räntor. Det innebär inte att räntorna kommer att flyga upp i rymden, tvärtom. Som jag har pratat om så ser vi ju att centralbankernas räntehöjningar kommer att vara ganska modesta.
Här har ni ju den amerikanska centralbanken som har höjt 8-9 gånger. Här är den lilla höjningen som Riksbanken gjorde. Men det blir successiva räntehöjningar från världens alla stora centralbanker framöver. Och lägre räntor har ju dragit upp värderingen på alla tillgångsklasser. Och räntor helt naturligt, ju lägre ränta ju högre pris på en obligation. Men som jag också berättade om för aktiemarknaden, ju lägre räntor, ju mindre vinster behöver företag visa för att motivera en given aktiekurs. Och omvänt då, när räntan stiger, måste de visa högre vinster. För vi kommer inte få den hjälpen av fallande räntor i framtiden som vi har haft de sista 20-30 åren. Och det är någonting som är viktigt att ha med sig. Den andra stora trenden, det är centralbankernas köp av obligationer som följde av finans- och Lehman-kraschen som drev ekonomin i den djupaste ekonomiska krisen sedan depressionen på 30-talet. Man sänkte räntorna, men man ville ge ekonomin ytterligare en kickstart, så man började trycka elektroniska pengar, vilket alla centralbanker som har fiat-valutor kan ägna sig åt idag, så köpte man obligationer med lång löptid, plattade till hela avkastningskurvan, och på avkastningskurvan ligger alla andra räntekomponenter. Företagsobligationsräntor, bostadsobligationsräntor, bla bla bla. Så när man trycker ner bottenplattan, då följer alla andra räntor med. Och det gör det naturligtvis billigare för företag som finansierar sig på obligationsmarknaden och lånar pengar. Och när man kan låna billiga pengar behöver man inte ha lika höga kalkyler på sina investeringar. Man kan tolerera en lägre avkastning. Det stimulerar alltså investeringar, vilket man vill åstadkomma och lyckades med. Den andra effekten när man köper långa obligationer är att de man köper, de har fått pengar på bordet. Det brukar ju vara försäkringsbolag och pensionsfonder. Så blir man avköpt 1 miljard statsobligationer, så ligger det 1 miljard på bordet. Och de ska då reinvesteras i någon annan finansiell tillgång. Det kan vara obligationer, företagsobligationer, det kan också vara aktier eller fastigheter. Och det har man ägnat sig åt. Sen man började ha centralbankerna tryckt upp och köpt obligationer för någonstans runt 11 000 miljarder dollar. Dollar står i 9,30 ungefär, så det är ytterligare nolla på slutet. Smaka på den siffran. Det här har runnit ut i alla de stora finansiella tillgångslagen och nu ska man avsluta det också. Amerikanerna har redan slutat sina nettoköp och börjat minska sin balansräkning. Riksbanken, ECB med flera har slutat nettoköpen. Den här trenden har hållit på i 10 år och nu ska den också avslutas. De två trenderna vi går in i, nu har jag en minut på mig, och prata om dels förändringar inom klimat och miljö som påverkar allt. Vi ser det i våran bransch. Vi ser hur kapitalet letar sig mot miljö och hållbara placeringar. Vi ser hur regelverken förändras. Vi ser hur alla i affärsvärlden tar hänsyn till och omfamnar förändringarna i klimat och miljö. Och det här kommer att vara ett bärande tema. Och den sista trenden som kommer att vara och hålla på i säkert 10 år till är de demografiska förändringarna som också kommer att påverka ekonomin. Mellan 1945 och 1955 föddes det en rackans massa människor. De kallas globalt för babyboomer-generationen. Per nu döpte de till Köttberget. Är man född 1950 så knackar man på dörren till pension 2018, 68 år gammal. Och det här är ett globalt fenomen. En stor del av världens befolkning är nu på väg att lämna arbetsmarknaden och gå in i pension. Det innebär att dels så kommer vi få arbetskraftsbrist i många länder där befolkningarna också faller beroende på att födseltalen är för låga och man saknar immigration. Japan är ett sådant exempel. Där har man födseltal på 1,1. Och för att en befolkning ska vara konstant över tiden, då ska varje kvinna föda 2,1 barn och sätta ut på marknaden. Då är befolkningen konstant över tiden om man bortser från migration och emigration. Japan 1,1, Italien 1,4, i Sverige ligger vi på 1,9 men har då hög invandring. Så vår befolkning växer, i andra delar faller den. I Japans fall kommer en tredjedel av befolkningen i arbetsför ålder vara borta om 30 år. Som vi säger i Göteborg, IBG, ingen bra grej. Och det här ser lite olika ut. Men fler och fler människor lämnar nu arbetsmarknaden och går ut i pension. De har det ganska gott ställt. Det är bankens nya kunder, det är era nya kunder.
Hur tänker de? Var köper de? Var bor de? Ni såg i sista valrörelsen att om det var några man kuddlade ordentligt så var det de äldre. Det enda man kom överens om innan en regering var på plats var att man skulle sänka skatterna för pensionärer. De kommer ingen bråka med de nästa 10 åren. De blir fler och fler. Och det här kommer också att påverka hur det ser ut. När alla världens pensionärer lämnar arbetsmarknaden och går ut i pension kommer de också lösa upp sina besparingar. Vi har under lång tid haft ett globalt sparandeöverskott som investeringarna inte har förmått suga upp. Priset, det har funnits för mycket pengar. Priset på pengar, det vill säga realräntan, har gått ner. Över tiden, när de äldre löser upp sina besparingar, kommer det globala sparandeöverskottet att erodera och vi kommer att få realräntor som är bottenplattan för alla räntor och så småningom börjar stiga. Tar man hänsyn till de här 4 trenderna och alla andra skit som jag har målat upp varningstecken för och diskuterar om det här, strategiska diskussioner i ledningsgrupper, styrelse och så vidare, då står man mycket bättre beredd för den skakiga framtid vi står inför. Men kom ihåg, vi ser en avmattning och det i min värld är inget ovanligt. De kommer då och då och det växer fortfarande för att ge en liten positiv kläm på slutet. Tack! Där var det Jesper. Ja. Men då går vi vidare. Nu ska vi få höra lite mer kring svensk-europeisk handelspolitik. Och det är utifrån regeringens, EUs, våra västsvenska företags perspektiv. Både utifrån faktiskt det största företagets perspektiv. Mm. Och ett Sveriges största. Sveriges största, förlåt, självfallet. Så vi vill välkomna panelen upp. Och då får jag bläddra förbi, Olof, alla dina slides. Så här. Hänger ni med? Hänger ni med? Och där är vi då. Så att vi vill välkomna upp panelen. En applåd tycker jag direkt. Vi kör väl. Sitter ni lugnt och fint där nu på stolarna, Maria? Ja. Jag har ju inga fler fall. Ska sköta mig? Ja. Ja, och inte där, ser du det? Jag är väldigt nära kanten. Jag blev lite nervös här. Stå upp. Ja, det är nog säkert. Vi börjar med lite introduktion. Ja, precis. Kör du. Jag kan först nämna, eller börja med Teppo. Ska vi göra det? Ja, det gör vi. Vi börjar med att hälsa Teppo välkommen. Du är ju, som det står här, utrikesråd för handelsfrågor på utrikesdepartementet. Och jag vet att du har erfarenhet från många olika marknader. Kort, din bakgrund. Yes, för första kul var jag i Göteborg. Läste här en gång i tiden, många år sedan, handels. Varit på UD i drygt 30 år och huvudsakligen jobbat med handelsfrågor. Varit stationerad i 4 delar av världen. Började i Finland. Som mitt namn antyder så har jag en finsk bakgrund. Sen åkte jag till Chile. Sen har jag varit ambassadör i Singapore. Och ambassadör i Kanada där jag jobbade med Magnus som var handelssekreterare på den tiden. Så att jag har jobbat med egentligen hela världen. Och idag så, som utrikesråd för handelsfrågor så är mina 2 ansvarsområden handelspolitiken och främjandet. Och båda frågorna är ju är dessa dagar väldigt centrala. För 10 år sedan var det inte många som pratade om handelspolitik. Idag är det liksom det som tar rubrikerna. Och främjandet som vi har hört här tidigare är ju en prioritet för sittande svenska regeringar. Så att, mycket att göra helt enkelt. Mm. Roligt men utmanande. Förstår det. Jättekul att du är här. Så har vi Magnus Andersson för övrigt. Viktigast av allt tidigare kollega till mig, eller hur? Nej. På Business Sweden har du varit. Nu ser du på ett mindre bolag Metrum, jobbar med elkvalitet. Jag för mig också att du var på större bolag Swedish Match, stämmer det? Nej, inte Swedish Match. Du var inte det? Jag har varit lite grann med Ericsson och Ikea bland annat. Ah, okej, jag dubbelkollade inte, jag tror jag kände dig. Men du härjar en del eller jobbar mycket också på tillväxtmarknader idag i Afrika. Och en liten kuriosa. Jag tror att du nästan varje år på cigarr
konferens, mässa i Havanna, så vill man ta en cigarr när man går på Magnus. Okay. Men något att tycka är Magnus. Nej, men det är alldeles riktigt. Och sen när vi pratar export och den biten så har väl varit borta från Göteborg i 18 år tror jag det, men nu tillbaka. Och jag har väl spenderat över 10 år utomlands på olika kontinenter. Och som sagt har varit både på stora företag men nu då på ett litet företag ner till. Vårt lilla företag vi är energisektorn, vi är ett startup. Vi håller på och mäter elkvalitet. Och speciellt nu i elnätet, man adderar mycket förnybar energi och även håller på mycket med elbilar så blir det oerhört intressant. Så väldigt spännande bransch som är aktuell i hela världen. Kan jag faktiskt ta direkt kör i Volvo. Först har du har en fantastiskt imponerande titel. Det är Senior Analyst, Business Intelligence and Trade Barrier Manager. Alla förstår precis. Nej, men Katarina till daglig vars, va, tror jag sysslar med Brexit, stål, aluminiumtollar, USA, EU. Kort och gott Business Intelligence. Både Business Intelligence och vi kallar för Trade Navigation. Och det är att vi försöker hålla ihop bolaget som en helhet kring dessa frågorna. Det finns en väldigt stor nytta av att samarbeta och att göra benchmark mellan andra. Men också när det kommer till de här stora frågorna som Brexit, att vi har en gemensam administration som avlastar de olika delarna. Men också att vi hittar synergier. Och det är mycket lättare om en enhet jobbar med frågorna, då kan vi också gå ut på mycket bättre gemensam kommunikation och hålla ihop det. Vi får också mycket snabbare beslut. Och sen har vi Maria som vi har lyssnat på. Är det någonting som vi inte vet om dig som du gärna berättar? Jag är också stolt att jag är från Göteborg. Eller hur? Precis. Ja. Och du är här hela veckan, förstod jag. Jag passar på att hälsa på mamma ibland. Ja, precis. Ja. Jättetrevligt att ha det här igen, som sagt. Lite kort introduktion, Jesper. Vad vi kommer att prata med panelen om. Vi kommer gå igenom några områden. Som sagt, handelspolitik, handelstrender. Men mer exakt lite tårtbitar som vi ska plöja igenom. Och det är Sveriges och EU:s handelspolitik, protektionismen gentemot frihandeln, handelstrender. Och så har vi panelens lilla spåkula, får ni se vad det är. Och om man börjar med Sverige, EU:s handelspolitik, så är det väl ändå så att vi är med i EU, vi kanske inte alltid tycker likadant som alla andra länder. Vad gäller Brexit UK blir det ju tydligt att där tappar vi verkligen en bundsförvant i det här med frihandel. Kanske som det största landet som verkligen stod upp väldigt tydligt för frihandel. Och riktar inte till Teppo, för vi har hört nu här på morgonen kring EU, handelspolitik från Maria. Men så tänker jag mer hur de svenska handelsprioriteringarna ser ut. Och hur regeringen arbetar mot EU då med att få igenom sina prioriteringar. För vi är trots allt ett mindre land. Ja, nej, men det är ju naturligtvis så att EU är vår huvudarena för handelspolitiken. Samtidigt har vi har nationella intressen som vi måste försvara. Och jag behöver inte säga det i den här församlingen, men jag menar, en öppen och fri världshandel, den är avgörande för ett litet land som Sverige som geografiskt befinner sig lite grann i utkanten och är extremt utrikeshandelsberoende. Och vår ekonomi är ju väldigt integrerad med omvärlden. De flesta av företagen är delar av globala värdekedjor, så att det är klart den här turbulensen och de här protektionistiska tendenserna som vi ser just nu är ju väldigt oroande. Och det är någonting som vi på alla fronter försöker motverka och försöker bidra till att försöka vända på den negativa utvecklingen. Och det är ju så att en tredjedel av alla jobb i Sverige är beroende av export. Men en viktig sak att komma ihåg också är att importen är lika viktig. För importinnehållet i vår export är 30%, närmare 30% i alla fall. Så att det betyder att vi är väldigt, där kanske vi avviker från många andra länder där vi faktiskt talar om lika mycket om export som import. Vi behöver konkurrenskraft i import för att vi ska kunna exportera. Och det kan i vissa sammanhang tyckas konstigt, men för oss är det en självklarhet.
Sen är det ju så att EU är vår huvudarena. 70% av vår export går till EUs inre marknad. Maria har pratat väldigt mycket om hur EU agerar mot omvärlden. Men en lika viktig komponent i vår handelspolitik är ju inre marknaden. Vi tillhör, skulle jag säga, de som ligger i framkant vad gäller att försöka utveckla inre marknaden ytterligare. Vi har gjort jättefantastiska framsteg under många år här. Men det finns fortfarande hinder kvar som gör det svårt för våra företag att agera på EUs inre marknad. Eftersom den står för 70% av export så måste vi jobba på den fronten. Vi har egentligen två fronter som vi jobbar på inom EU. Vi jobbar med inre marknaden, men vi jobbar också med EUs externa handelspolitik. Och där jag tycker Maria gjorde en väldigt bra beskrivning av hur EU ändå har liksom hittat balansen här. För det är klart att så att vi som litet land skulle också tycka att det vore mycket bättre om allting kunde komma sig överens om i världshandelsorganisationen WTO. Vi fick multilaterala regler som gällde överallt. Nu har det visat sig att det inte varit möjligt. Och då tycker vi att det är helt rätt väg att gå den väldigt ambitiösa frihandelsagenda som EU-kommissionen och Cecilia Malmström framförallt. Hon har gjort ett fantastiskt jobb som handelskommissionär. Och vi var väldigt glada för att vi fick det uppdraget. För det vet man ju aldrig när en ny kommission ska bildas. Vem är det som får vilka uppdrag? Men jag hörde från Maria här. Vi var väldigt tydligt taktiska här hur vi lyckades få fram det här förslaget. Och sen att det visade sig vara en alldeles utmärkt person för det jobbet. Så det har gjort vårt jobb lättare. Sen är det så naturligtvis att alla är inte övertygade om frihandelsfördelar i EU. Jag tycker att kommissionen är i grunden väldigt frihandelsvänlig. Och det är ju en trygghet för oss som litet land. Samtidigt märker vi ju diskussionerna i när vi sitter i Bryssel och talar med våra kollegor att alla är inte lika övertygade som oss. Och vi måste då hitta allierade bland övriga medlemsstater. Och det är väl det arbete som vi håller på med. Jag kommer gärna tillbaka till hur vi försöker ändå få genomslag för våra frihandelspolitiker i EU. Där är också, om jag får Maria, jag tänker det är svårt, när vi diskuterar det här så är det svårt att inte tänka Brexit. Tror du att britternas, om du förmodade utträde ur EU, kommer påverka hur frihandelsvänliga EU är? Ja, det stämmer ju att Förenade Kungariket har varit väldigt pådrivande och tydlig med att frihandel är bra. Mm. Och de har också vurmat mycket för en välfungerande inre marknad. Så att om när de lämnar så blir det ett litet hål där. Mm. Just nu är kanske läget inte akut, för Trump har en ändå enande inverkan på EUs medlemsstater. Så vi känner nog att just nu att vi har ett ovanligt starkt stöd bland EUs medlemsländer. Det var mer kontroverser i de två första åren på den här mandatperioden. Mm. Det land som sticker ut är väl Frankrike, som verkar ha liksom protektionism i sitt DNA. Men jag tycker det är viktigt att notera att södra Europa, alltså Spanien, Portugal och Italien fram tills den här nya regeringen, som jag inte riktigt vet var den står, var väldigt pådrivande också för mera frihandelsavtal. De såg det som ett sätt att häva sig ur den ekonomiska krisen. Mm. Så här tror man kanske att Norden, norra Europa är för och södra emot, men så är det inte heller. Mm. Och därför tror jag att Sverige kan bygga viktiga allianser med länder som Spanien också. Det där nordisk-baltiska samarbetet, det kommer väldigt naturligt, men det är också bra att bygga med andra länder. Så om britterna åker ut så kanske det är så att det blir andra allianser som... Det tror jag är nödvändigt så bra i så fall. Katarina, jag tänker Sveriges största bolag, hur jobbar ni och hur kan ni påverka, känner ni, handelspolitiken? Mm. Vi är ju för att det ska vara en global handel och stort. Vi ska komma ihåg att vi har ungefär 60% av vår R&D-utveckling i Sverige. Men vi har bara 3% av vårt försäljningsvärde i Sverige. Så vi är extremt, extremt beroende. Mm. Vi säljer på 190 marknader, vi producerar på ungefär 40. Så att vi är oerhört beroende. Vi naturligtvis har vi mycket kommunikation med politiker, med myndigheter. Vi arbetar mot UD i Sverige, men vi gör liknande arbete även i Frankrike eller i Belgien. Vi arbetar genom den bil- och automotive ASEA i Europa och även mot EU-kommission. Vi har haft möten med EU DG Trade och pratat om vad som är viktigt för oss.
Så vi försöker ju på väldigt många sätt få ut. Går det? Känner du att ni får ett genomslag? Jag känner att man lyssnar, att man tycker det är intressant. När vi möter dem och pratar med dem så får jag dock en känsla av att de är inte riktigt uppdaterade på vilka problem bolagen verkligen har och vilka problemställningar vi ställs inför och vad man behöver hantera. Mm. Så det blir ibland lite för mycket på politisk nivå. Ja, precis. Inte så konkret. På verkligheten. Konkret, vad innebär det? Vilka problem får vi? Mm. Och framförallt när man pratar med Sverige eller EU så är man väl Sverige eller EU. Vi ser ju problemen i ett större perspektiv och det missas emellanåt. Jag tänker om Magnus som inne bolag, för du har varit på Större och på Business Sweden, men lite kopplat till handelspolitiken på Metro, för du är duktig på att nätverka och jobba mot olika organisationer, men känner du att du kan påverka handelspolitiken utifrån den roll du har idag? Har du ett intresse av det för liksom tillväxten i ditt företag? Absolut. Även om jag är ett litet företag så tror jag att vi faktiskt kan påverka handelspolitiken ganska mycket. Många politiker och organisationer, och både i statligt Stockholm men också här lokalt i Göteborg, är väldigt intresserade att höra av vad du tycker småföretagen. Så jag tycker att vi får mycket gehör. Och sen hur vi gör det rent praktiskt. Ibland till exempel så är vi med på mycket delegationer som är ute i världen. Och då är ofta ministrar eller statssekreterare med. Så vi får mycket bra dialoger. Sen då när vi är ute i världen så har vi också chans att påverka lokalt i de länder vi besöker. Och påverka dem lokalt, och då får man ju en bättre dialog mellan Sverige eller EU och de här länderna. Om man ser övergripande och väldigt kort som avslut på den här delen, alltså, hur tycker ni generellt att det funkar, kommunikationen mellan näringsliv, politikerna, politiken kopplat till handelspolitiken, alltså arbetet tillsammans? Vi har ju specialister, public affairs, governmental affairs, som hela tiden jobbar mot politiker och myndigheter för att driva detta. Och jag tycker att det funkar bra, och även då i samarbete. Men vi ska också komma ihåg att vi som bolag, till exempel när det är ett frihandelsavtal, då lägger vi ju fram vilka saker som är viktiga för oss, vad vi behöver tänka på och så. Men vi jobbar ju från båda sidor. Vi jobbar ju, är det EU och USA, så jobbar vi från EU-sidan, men vi jobbar lika mycket från USA-sidan, där vi också har. Så vi ser ju från båda håll att det måste bli bra och fungera. Peppo, tankar där? Alltså, jag skulle säga att jag skulle önska att vi kunde ha ännu mer dialog med företagen. Jag tror att det är egentligen, alltså, vår dörr är helt öppen där, och vi är ju beroende av att få input från företagen för att veta vad är det för intressen vi behöver försvara. Och jag vet att vi har några företag, Volvo är ett sådant exempel, som har kapacitet att engagera sig i den här dialogen med oss. Det är naturligtvis svårare för små och medelstora företag. Men det som Magnus berättar om, alltså nu för tiden så ordnas det ganska mycket sådana här delegationsresor som leds av minister eller statssekreterare. Och då ta tillfället i akt och liksom hör av och prata om, berätta om era utmaningar. För det, vi behöver det. Vi behöver liksom ha en reality check ibland vad det gäller. Men vi utgår ju från det principiella. Och det principiella är frihandel och öppenhet. Men där finns ju dimensioner, det finns aspekter som man kanske inte som byråkrat tänker så mycket på. Men därför är den här dialogen extremt viktig. Sen är det ju så att vi kommer inte alltid att agera exakt som företagen vill. Inte minst eftersom vi har en väldigt stabil grund i vår frihandel, i tro på frihandelsfördelar. Det är ju så att näringslivet ibland vill ha konkurrens och ibland vill man inte ha konkurrens. Och den här, när man inte vill ha konkurrens så kan det ju bli lite konflikt när vi ska diskutera och resonera. Så att, men som sagt, jag tycker att vi borde ha ännu mer kontakt. Men jag tycker att vi har under de senaste åren, och inte minst, jag tänkte säga något om det som du nämnde tidigare, Team Sweden-arbetet, det här att vi ska jobba tillsammans, alla vi som jobbar med exportfrämjande. Det inkluderar ju även företagen, och det tycker jag har bidragit till att vi har blivit bättre på att prata om de här frågorna. Och Teppe, du är kvar ett tag, så det är bara att föra dialog med Teppe här i pausen. Men jag tror vi går vidare till... Maria vill bara flika in. Ursäkta, Maria. Jo, jag vill också verkligen säga att jag tycker den här kommunikationen är otroligt viktig. För EUs handelspolitik är ju inte till för att Cecilia Malmström ska ha någonting att göra på dagarna. Den är ju till för att vi ska göra något som är bra för Europas företagare och konsumenter och medborgare överlag. Och därför konsulterar vi, som Katarina var inne på, i olika handelsföretag
förhandlingar. Vad har vi för offensiva intressen? Vad är våra defensiva intressen? Men det är också jätteviktigt när avtalen väl är på plats att de används så att vi kan kommunicera om det, så att inte företagen fortsätter att betala tullar som vi faktiskt har avskaffat. Sånt händer tyvärr. Och sen annars stort arbete vi har mer och mer att jobba med att få bort olika handelshinder. Och även att driva fall i WTO. Men för allt det där behöver vi input från företagen. Vad är problemen? Hur allvarliga är de? Vad ska vi fokusera på? Övertygad om att du kommer få massa input i pausen. Hoppas det. Vi lever nu, som jag har sagt innan, i en väldigt nyckfull handelspolitik just nu med mycket protektionistiska vindar. Nu kommer vi till nästa tema här, vad det jag försöker peka på. Väldigt mörk bild. Ja, det är det. Ja, precis. Ja, det är mörk. Och det är väl som sagt nyckfullt och en del mörka moln. Samtidigt som Sverige, som Ola får inne på, Sverige är ju oerhört beroende av en internationell handel i och med att vi har en liten egen inhemsk marknad. Men man ser ju också lite positiva saker på himlen med Japan och EU, det avtalet, och även Kanada, EU, det avtalet. Men jag tänker som Volvo här nu, det här stora bolagen, med de här bilderna som bland annat Olof och Maria har målat upp. Hur jobbar ni med att förebygga olika scenarier? Så tänker de här amerikanska tullarna, Brexit, hur jobbar ni med att försöka förebygga och förbereda för olika scenarios? Mm. Efter finanskrisen så blev det ju en helt annan utveckling, framförallt inom handelsområdet. Och sen så gick det några år och då kände vår ledning att det blev väldigt stökigt. Så då tog de ett beslut att vi behöver ha någon typ av koordinering, och då startade vi den funktionen som jag hanterar då. Mm. Och till att börja med så var det fokuserat, vi kallade det för trade barrier. Det var mer, vi satte allting på plats, nätverk, uppföljningar och lite grann prioriteringar. Men efter något år så såg vi att det här är inte tillräckligt, utan nu behöver vi ta det här steget till vad vi kallar navigation. Mm. Och då ska vi titta på det här ur ett mycket mer strategiskt perspektiv. Vi ska bygga scenarior. Se om detta händer, om detta förslaget kommer upp, vilka alternativ finns och vad ska vi lobba för mot myndigheter, politiker. Och det är väldigt, väldigt viktigt att vi gör det, för annars kommer vi missa möjligheter. Och det är möjligheterna vi ska fokusera på, lite hoten. Så de har mer fokus på möjligheterna? Ja, mer fokus på möjligheterna och flexibilitet och prioriteringar. Ja. Och då vi kommer upp på en annan nivå när vi börjar titta. Kunskap, sprida kunskap i bolagen. Mm. Jag tänkte täppa apropå lite nu, UK går ut, men hur bundna är vi handelspolitiker idag? I och med att vi är en del av EU och vi är frihandelsvänliga som liten nation. Hur pass stora möjligheter har vi att driva igenom vår politik? Jag tycker vi har ganska stora möjligheter genom att vara aktiva. Genom att liksom agera aktivt inom EU-kretsen, tycker jag, det ändå ger oss möjlighet. Och jag tror att jag skulle säga att vi är, trots vår litenhet, så är vi en av de stora spelarna i handelspolitiken. Vi blir tillfrågade när saker och ting händer, därför att vi har kompetens. Vi har en myndighet, Kommerskollegium, som hjälper oss med analyser som gör att vi är väldigt väl förberedda ofta i EU-diskussionen. Så jag tycker vi har stora möjligheter. Sen är det, det är en ständig kamp hela tiden att påminna om varför frihandeln är viktig. Och det är klart att britterna, som har varit vår närmast allierade i EU-kretsen, det blir ju ett avbräck när de försvinner. Jag håller med Mia när hon säger att jag var borta från handelspolitiken några år och kom tillbaka för 2 år sedan, och jag kunde notera att den rätt trista stämning som vi hade i Bryssel för 6-7 år sedan, den har nog förbytts lite grann om en insikt av att här måste vi hålla ihop, här måste vi jobba tillsammans för att motverka protektionismen. Och då har klart att Brexit har bidragit till det, Trump har också bidragit till det. Så att med det onda kommer också något gott, och jag tror att jag känner ändå ganska stor tillförsikt mot att vi går i rätt riktning. Sen är det frustrerande ibland. Jag menar, Maria, du pratar om offensiva och defensiva intressen, och det som slår mig ibland när vi sitter i Bryssel och diskuterar handelspolitiken är att många börjar med de defensiva intressena. Man utgår inte från de offensiva intressena, vilket jag tycker är väldigt märkligt, men så diskussionen blir inte så progressiv som man skulle vilja kanske. I slutändan tycker jag ändå de offensiva intressena vinner, men det är intressant att man börjar med det som man ska försvara.
Och då är det svårare att nå framsteg än om man redan från början körde på. Men vi har ju en jättesvår situation idag med USA där vi faktiskt inte vet hur USA kommer att agera. Och vi har ett Kina som vars agerande reser en del frågetecken. Och där gäller det verkligen att hålla tungan rätt i mun så man inte hamnar fel. Och vi försöker ju då hävda en linje, jag tycker också EU-kommissionen har gjort det, att hitta en balans där vi inte så att säga tar ett steg tillbaka och blir protektionistiska utan försöker så att säga hantera den situation som vi står inför. Men det är inte, vi kan inte bara sitta tysta. För sitter vi tysta så så tror jag det kan gå i fel riktning. Och jag håller helt med Maria om att vi försöker hitta allierade bland andra länder. Och du nämnde just Spanien och Portugal. Det är intressant. För 10 år sedan så klassades de som defensiva protektionister. Idag är det inte så. Jag skulle säga att Portugal är förmodligen ett av de likasinnade länderna med Sverige idag i handelspolitiken. Och det är så man måste jobba. Och sen kan man jobba i olika, i vissa frågor. Kan ju länder som kanske på det hela är defensiva, men har 2-3 sektorer där de är intresserade. Då hittar man en allians där. Så att det är liksom inte så tydligt som det var tidigare vad gäller gruppen, vilka som är defensiva och vilka som är offensiva. Utan nu är det mer liksom blandat och det gäller liksom att ha den här dialogen med alla länder egentligen. Jag tänker där då både Maria och Teppo egentligen, vad är de största möjligheterna kanske framförallt utifrån vad Katarina sa, men även riskerna med handelspolitiken framåt som Katarina och Magnus kan fundera på i sitt scenarioplanering? Alltså jag hoppas ju att krismedvetandet sprider sig bland WTOs medlemmar så att vi kan få en WTO 2.0 som liksom reser sig ur askan med moderna regler och en fungerande tvistelösning. Det är mitt drömscenario. På hovudsidan så är väl det största hotet att det blir ett handelskrig mellan USA och Kina och att det sprider sig. Så fall riskerar vi ju hamna i 30-talet igen. Jag säger inte att det här är det mest troliga, men det är klart att det finns där som en risk. Man ser också den här ökad negativism och oro för nationell säkerhet vad gäller teknik. Huawei till exempel, och det är länder som Tyskland och USA, Australien, Kanada. Det här skulle kunna sprida sig till en sorts teknologiprotektionism som också som sprider sig, och det vore ju inte heller bra. Och utdragen osäkerhet är ju också inte heller bra, men svårt att se vart det går. Mm. Vad säger du, Teppo? Ja, det är verkligen svårt att se vart det går. Det skulle kunna gå, alltså, inte minst vad gäller USA så blir det ju väldigt dramatiskt varje gång Trump meddelar någonting. Och det är klart att det skapar en turbulens så att man ibland kanske man tappar perspektiven. Och det tycker jag det är särskilt bekymmersamt när man ändå, handelspolitiken måste ju ha, det ska ju vara strategiskt, det ska inte vara kortsiktigt utan det ska ju finnas en långsiktig linje. Men det blir ju svårt när det kommer sådana här plötsliga chocker. Till exempel om det nu skulle bli tullar på bilar. Bilexport till USA. Ja, men då kommer det leda till att då måste EU göra någonting. Då inför vi balanserande åtgärder, vilket vi gör för att det ska så att säga, motverka USA, men det kommer drabba oss själva också. Ja. Så att det är en besvärlig situation. Så vi är liksom fångade på något sätt. Vi kan liksom inte frigöra oss från detta, utan vi måste agera inom det som gäller. Får jag lägga till en sak? Alltså, risken för tullkrig dominerar ju rubrikerna, men det finns ju annat i görningen som kanske har mera impact på längre tid, och till exempel blockeringen av kinesiska investeringar i USA. De är nästan nere på noll nu därför att USA har bifat upp sin CFIUS och infört något som heter firma. USA blockerar ju också försäljning av tekniska produkter till Kina, och de har stoppat kinesiska studenter från att komma till amerikanska universitet och på så vis kunna lära sig nytt. Det här kan ju få mycket stor impact på livet över tid. Jag tänker att vi ska gå vidare till nästa område, men Magnus, jag tänker på det här med frihandelsavtal. För det är ju stora saker. Teppo nämner att det finns stora möjligheter att påverka från Sverige, från politiken. Men för mindre bolaget, alltså nyttja de här frihandelsavtalen som ter sig då offentliga. Vad betyder det för ett mindre företag? Har du exempel på att ni nyttjar sådana? Absolut. Frihandelsavtal inkluderar många saker. För oss som småföretag direkt tittar vi hur kan jag stänga mer affärer. Och då blir ju tullar till exempel väldigt viktigt för oss. Så om vi tar till exempel nu mellan Kanada och EU och CETA-avtalet där tullarna försvinner. Det betyder att om vi ska exportera en produkt till Kanada
nu så kan vi slåss på lika villkor. För det finns kanske ett, vi har många konkurrenter i många länder i världen. Finns det då en lokal kanadensiskt företag som vi konkurrerar med? Då konkurrerar vi på lika villkor. Tidigare när det var tullar, ja, då har vi ingen chans. Så det är väldigt viktigt. Vi ska röra oss vidare till handelstrender, och det har omnämnts, du nämnde det här på, att om man ser på statistiken så ungefär 25% kanske av vår export går till Norden, 70% till EU, kanske 80% till Europa. Det var eventuellt en liten dipp där efter finanskrisen. Men min känsla är i alla fall att om man ser till tillväxtmarknader, så är i alla fall de större marknaderna i Europa lite duktigare på att bearbeta dem. Tänk hur det ser ut för Sverige, vår handelsutveckling. Alltså, är vi för beroende av handeln med EU, Europa? Och borde tänka mer då kring den här tillväxten. Jag visade hur mycket man växer i timmen, men i realiteten talar vi om en 50-60 år. Vi har Tanzania här till exempel, Dar es Salaam, befolkning på kanske 65 miljoner människor. Så det är ju intressant, kan man säga. Så att, vad tror du där? Borde vi satsa mer på från svensk sida? Ja, vi borde absolut satsa mer, men jag skulle inte säga att vi är för beroende av EU, därför att det är ju ganska naturligt att EU är den stora marknad som det är. Jag menar, EU är en av de viktigaste ekonomiska aktörerna i världen, och det är vårt närområde, så det är ganska naturligt att EU är en exportmarknad för Sverige. Sen är det också så att vi är del av europeiska värdekedjor, det vill säga vi exporterar komponenter till EU som sen skickas ut i världen, så egentligen är vår export till utanför EU egentligen större än vad vi kan se i vår egen statistik, så det ska man komma ihåg. Men det är helt riktigt så att vi måste naturligtvis titta på hur ser det ut i resten av världen. Och de här tillväxtsiffrorna som Maria visade upp tidigare här, det är ju naturligtvis så att tittar vi 5 eller 10 år framåt, så var kommer huvuddelen av tillväxten ske? Jo, den kommer ske i Asien framför allt. Mindre så i Afrika, mindre så i Latinamerika. Det betyder inte att vi inte ska satsa på och även se vad vi kan göra i Afrika och Latinamerika. För jag tror till exempel att vi har som land ett ganska gott anseende både i Afrika, i många länder i Afrika, i många länder i Latinamerika som vi kan använda. Vi har också, våra företag har sådana produkter och tjänster som efterfrågas i de här länderna. Så det kommer alltid finnas en efterfrågan på svensk export i de här länderna. Men volymmässigt så måste man ju ändå titta på där var sker tillväxten, och då ser ju siffrorna sådana ut att Asien dominerar helt. Sen ser det okej ut för Europa och det ser okej ut för Nordamerika. Så jag tror att de tre kommer fortsatt vara de viktiga prioriteringarna i vårt exportfrämjande. Och det har vi har haft en exportstrategi nu sedan 2015. Och en av punkterna i den här exportstrategin har just handlat om att vara mer aktiva från statens sida då på tillväxtmarknaden. Så vi har ökat närvaron både i form av ambassader, men även Business Sweden har ökat sin närvaro på flera av de här marknaderna. Men vi gör också en hel del aktiviteter som då staten stödjer för att främja svensk export. Så att jag tror man får inte, det är både och skulle jag säga. För det är faktiskt så att EU kommer alltid att förbli vår viktigaste marknad. Men vi ska naturligtvis ta tillvara de chanser som finns. Jag ska säga det att när man lanserade exportstrategin 2015 så hade man ju sett att vi faktiskt hade förlorat marknadsandelar till våra viktigaste konkurrenter på de här tillväxtmarknaderna. Nu kan vi se de senaste åren att den trenden har vänt. Vi förlorar inte marknadsandelar längre, utan nu är vi liksom i takt eller till och med går bättre. För vår export har utvecklats väldigt positivt de senaste 4-5 åren. Fick sist som häromdagen kom förra årets siffror, värdemässigt var det plus 10% förra året, volymmässigt plus 4%. Så det är liksom, trenden är fortsatt positiv. Men vi får se med tanke på världsutvecklingen vad som händer. Men vi kan i alla fall konstatera att de senaste åren har sett bättre ut än vad de gjorde för de föregående 5 åren. Du måste ge mig den kurvan. Jag visar den gamla ibland. Uppdaterad. Maria, ser du där? Jag tänker på länderna i EU. Ser du några länder som är riktigt duktiga på att göra affärer med de här nya tillväxtmarknaderna där vi skulle kunna lära oss av vad de gör? Sverige ligger ganska i nivå och exporterar lite mindre till USA och Mexiko som andel. Lite mer till Japan lyckas Sverige med. Ligger i nivå med de andra till vad det gäller BRICS-länderna. Där Sverige verkligen skiljer sig, och det är av geografiska skäl, det är ju exporten till Norge som ingen annan har på samma sätt. Men, nej.
En liten sån här kuriositet. Vi har faktiskt nästan balans i vår handel med Kina, i varuhandel. Jag tror att litet, vi hade faktiskt ett kvartal förra året där vi hade överskott i varuhandel med Kina. Kan det vara tack vare Volvo mycket kanske, eller? Kan vara. Magnus, du satsar ju faktiskt en hel del i Afrika, bland annat på tillväxtmarknader. Hur ser du på det? Är det där för er, är det där tillväxtpotentialen främst finns? Det beror på lite grann vad det är man säljer och vad man sysslar med. Men för oss inom energisektorn, om man tittar på liksom tillväxtmarknaden, så är det oerhört intressant. Och för oss då till exempel i Europa, där har vi mycket konkurrens, det är ganska moget. I Afrika, de har inte gjort så mycket och det är mindre konkurrens. Och när du säger Afrika, vilka länder är det framförallt på? Sub-Sahara, primärt då, men till exempel i Zambia. Våra största land utanför Sverige som vi säljer till är Zambia. Det är inte något i EU. Men sen då om man tittar på, ja men Afrika då, tufft att göra business, absolut. Men om man tittar tillbaka på det som vi sa här, att vi har en väldigt bra grund att stå på. Sverige har gjort ett väldigt bra arbete och ett image som vi har byggt upp i Afrika genom bistånd och annat är väldigt bra. Så vi har en bra grund att stå på. Nummer två, speciellt som vi känner som ett litet företag, finns det här med Team Sweden. Vi har ett stort lag som vi jobbar tillsammans med. EKN, Business Sweden, Handelskammaren, Almi, Tillväxtverket, alla andra som kan hjälpa till. Och tillsammans så har vi stora chanser att få affärer med Afrika. Vi har ju från både Västafrika, vi har från Tanzania där ute, så ni får tala med dem. Ja, precis. Uppsala, du får ställa dig där, Magnus. Ja, en grej jag får flika in också, måste säga. Det är också när vi tittar på befolkning framåt. 2050 så ska Afrikas befolkning ha fördubblats. Vilket betyder 2,5 miljarder människor. Yngsta befolkningen i världen, vem har det nu? Mellan 15 och 24 år, Afrika. Så en otrolig tillväxtpotential. Vad ser du där, Katarina? Du jobbar ju med den här scenarioplaneringen. Vad är Volvos framtida tillväxtmarknader? Vart kommer ni öka mest? Ja, absolut viktigast kommer ju vara Asien. Där är det där det kommer hända. Det är oerhört viktigt att vara på plats. Och när man pratar om det så blir jag lite orolig när det pågår handelssamtal mellan USA och Kina. För jag ser ju inte att EU har varken handelssamtal med USA, med Kina eller med Indien. Som är viktigt, viktigt för oss. Ska vi släppa in Maria och Teppa där kanske? Jag börjar bara med Indien. Vi började mandatperioden med att känna att ja, nu ska vi se till att det blir ett avtal i EU-Indien. Och vi trodde kanske att våra tjänstemän var överambitiösa och petiga och att man kanske skulle bara lägga lite lägre divisionsnivå och att det ändå skulle vara värt väldigt mycket. Men efter att ha tittat mer noggrant på detta så känner vi att det är hopplöst. Det rör sig inte alls. Förändringen har stått still i flera år. Vi har kommit längre ifrån varandra därför att Indien har kört en sån baklängespolitik som faktiskt går ut, en importsubstitutionspolitik som går ut på att Indien inte ska importera någonting. Make in India och alla möjliga påhitt, så att nej, inte ens med lite lägre ambitionsnivå så kan vi sluta ett avtal som vi kan med och rekommendera till våra medlemsländer och företag med mera. Sen, ja, med Kina, jag berättade för att vi håller på att försöka få till stånd ett investeringsavtal. Jag hoppas det kommer att hända en dag, det går inte jättefort. Med USA kanske vi får ett avtal där vi tar bort tullar på industriprodukter och fiske. Men sen vad gäller just avtalet mellan Kina och USA, det är ju förstås intresse av oss vad de kommer överens om. Blir det någon sorts liten merkantilistisk deal där Kina lovar att köpa X ton mer av X, Y och Z så att Trump går ut och säger att det här är huge, fantastic. Eller blir det en uppgörelse som faktiskt tvingar Kina att göra viktiga systemreformer vad gäller industrisubventioner och andra snedvridningar som jag talade om tidigare. Det där blir ju jätteintressant. Och det vet vi inte. Vad vi märker av är väldigt mycket, det är ju inte bara tariffer utan det är ju väldigt mycket att vi måste lägga processer, vi måste lägga investeringar, vi måste ha utveckling i länderna, vi måste ha anställda i länderna, så det är väldigt mycket mer. Och även då, vi är väldigt mycket för det här med att vi ska ha frihandel, att vi ska använda frihandelsavtal, men i frihandelsavtalen ligger det ju handelshinder och framförallt det vanligaste då är ju det här med local content.
Och det ska vi börja använda ett frihandelsavtal, så måste vi göra ett business case. För det innebär väldigt ofta att vi måste in där, investera. Dessutom så ställer det extremt mycket krav på våra system och vår administration. Att ha uppföljning på allting. Och vi har extremt komplexa produkter med så många varianter. Och vi måste kunna ha spårbarhet i allting. Hela vägen igenom hela vår process. Så det är inte bara att säga att vi kör. Nej. Utan vi måste få full kontroll. Vi får bryta av där. Precis. För ett litet avslut. Och det är två meningar per person. Eller två ord, om det är ännu mer imponerande. Och tänker vi dels ett till respektive av er. Vilken, man säger, händelse mer eller mindre i närtid som kommer att påverka handeln mest, och lika så, var tror ni att vi kommer se den stora tillväxten närmsta 10-årsperioden? Om jag slår ner direkt någon som inte får betänketid alls. Vad dumma mot tempo. Du får stå tyst 5 sekunder. Ja, nej, men jag tror redan att jag svarar på den frågan. Jag tror att på kort sikt så är det som vad USA beslutar sig i förhållande till de här biltullarna. För det kommer att skapa en kedja av reaktioner som kommer påverka. Sen på lite längre sikt så handlar det om, jag tror, just Kina och vårt förhållande till Kina. Jag känner att det är en fråga som tar mer och mer av vår tid. Och det är en strategisk fråga som vi behöver förhålla oss till. Så att, och sen vad tillväxten är, det har jag sett. Magnus? Trumps oförutsägbarhet skulle jag säga. Ja. Och också givetvis i relationen till Kina. På grund av att de är så pass stora ekonomier som de är. Ja, Brexit kommer naturligtvis påverka oss. Det kan ju allihop. Och Asien är den absolut största tillväxtmarknaden. Jag skulle också vilja ge ett slag för från låga nivåer så har vi Afrika som slöt ett frihandelsavtal som heter African Continental Free Trade Agreement med 49 av 55 av Afrikas stater för att öka intern afrikansk handel. Det är väldigt positivt och jag tror att det kan få effekt. Från låga nivåer, annars är det Brexit också. Maria. Ja, på fråga 1 säger jag USA och Kina, på fråga 2 svarar jag Asien. Härligt! På tulldagen hade vi en Brexit-panel, de svarade alla Brexit. Det var ju helt överraskande, men precis, handelskriget i stort då. Då tackar vi panelen så jättemycket! Där kom den också i skrift. Kolla! Men. Och nu, Jesper, så är det paus i 30 minuter, eller hur? Nu så är det paus i 30 minuter, precis. Och det händer något spännande. Och det som händer. Men det är alltså bara att gå ut här. Det är en halvtimme. Vi gick väl över ett par minuter. Och se verkligen till att mingla, tala med varandra, titta på de olika marknadsplatserna. Och klockan, ska vi se här, 11 så kommer vi dra igång marknadsseminarierna. Och det har vi förklarat på era namnskyltar.